Ska vi räkna? Flytta den lite. Vad hade vi här nu då? Vänta. 1, 2, 3, 4, 5. Du 5 pengar. Hur många godisar har du då? 1. Har du 4 godisar? Vad gör du? Har du dem där? Har du dem där? Hej hej! Ska du lägga upp pengarna här? Du räknade så fint innan. Är du duktig kille? Är du duktig kille? Dante! Är du duktig kille? Har du räknat fint? Blåser du på dem? Du vet. Det är snopelle. Fastnar de i snoet? Är det snoigt? Nej. Va? Du är tokig. Hallå. Ska du gå ner nu? Hejdå.